Sigonio, bara en femtedel av eleverna på musikgymnasiet cyklar till skolan. Av de som inte cyklar går 3/8. Resten åker buss. Hur stor andel av eleverna åker buss? Jag känner igen frågan. Okej, vi ska titta. Så, en femtedel av eleverna går cyklar. Så de som cyklar är en femtedel. De som inte cyklar, det blir 4/5. Hoppas jag att ni hänger med hittills. Skillnaden mellan dem bor, när jag adderar dem, det blir en hel, hela gymnasiet då. Av de som inte cyklar går 3/8. Så har vi inte 8. Så 4/5 av 3/8. Eller 3/8 av 4/5. Precis. Det var tvärtom. Det är ingen betydelse, men hur förhåller sig i uppgiften? Därför jag ändrar den. Det blir 3/8 av 4/5. Har vi skrivit likadant? Ja, just det. Har vi skrivit likadant? Nej, 4 ihop. 3/8 av 4/5. Det är så. 3/8. Så har vi nu 12/40. Vi tar med 4. Det är 4, så har vi 3/10 som går. Som går. Så har vi cyklar och går är 3/10. Så om vi adderar den nu så har vi 1/5. Om vi förlänger den här 1/5 med 2 så har vi 2/10. De som cyklar är därmed 3/10 som går. Och de som åker buss nu då, och det är de som är här. Om vi har 10/10 då, så har vi 5/10. Alltså en halv. Så de åker buss är hälften av hela gymnasiet. Musikgymnasiet.